när Moens har fått bollen där från den sidan. Annars har det inte hänt sådär jättemycket, men här händer det mer när skott ifrån Sjöberg och returen i mål. Hela vägen ut Karelius. Här då, här då. Oj! 1-0! Den bollen vinner faktiskt. Sollentuna åter kan komma läge. Det blir mål direkt. 44 sekunder tar det. Findell, vilken bra genomskärare. Holm spelar vidare och där är öppet läge för Sjöberg igen. Kommer förbi Hindrikes. Och Holm gör det jättebra. Oh, det ska ju vara 1-0 där. Så, Pistari. Holm tunnlar Jeboa. Titta på det här. Holm skjuter i mål. Det drömmer. Får inte riktigt till mottaget. Ny chans här kanske. Samuel Holm ska skjuta igen därifrån. Och den tar ju i målramen. Det var ju ett snack om hur de skulle kunna kampera upp. Hamidovic och Kosica. Dalkurd, här kan bli läge. Här kommer Rofja. Henry Rofja med vänstern. I stolpen. Driver in. Sätter ut emot Holm. Fint spel. Holm till Pistari. Som jag mål. Vilket mål! Det är klass! Lägger in den i mitten bra. Det här kan vara ett jätteläge för Holm och Sollentuna. Holm, vad gör han? Han lägger in den! Och oj, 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 oj! Vilket läge för kvittering. Under en minuten kvar på tilläggstiden när Helg kommer fri. Ska Helg få göra mål? Bra spel, Dolkurd där hela vägen. Här är Samuel Holm. Passar, skjuter, blir skott. Och Pettersson med en ny sån där räddning. Har gjort 3 stycken ganska idé. Kanske inne mot Lidsholm kanske. Moensa fortsätter på egen hand. Lidsholm. Holm tar sig framåt. Oj, oj, oj. John Stenberg hittar in en fin yta centralt. Sormatti. Framåt ifrån Sjöberg. Ja, Lidsholm. Backa. Oh, det där är väldigt starkt gjort och nu kommer Holm. Holm skjuter! Oj, vilken räddning utav Frodig! Moensa. Dahl. De har bollen mycket. Molinatti då. Vad kan han hitta på? Går ner mot kortlinjen så spelar han snett inåt och så ett skottförsök och så är det... Åh, det där gör Holm bra. Och Holm avancerar. Holm kommer förbi. Mellan två spelare. Maripo lyckas inte täcka. Åh, titta! Den är inne! Samuel Holm. Holm, han tar sig förbi. Rick. Istället för Sollentuna. Samuel Holm testar skottet. Bra skott i stopp! Bra instick. Här då, här då. Och det är reducerat. Fantastiskt. Nu kommer ner inspel och där kommer ju en helt fristående Samuel Holm. Och då fick vi liv i matchen och det var den bästa spelaren i gästerna. Så. Fant. Kommer på vänsterkanten, får bollen där. Riktigt snyggt. Går in i mitten, lurar av Simon Strandberg då och lägger den. Holm. Han vänder upp där. Samuel Holm. Clemons. Samuel Holm hittar ut på vänsterkanten för